lyfter honom i rumpan. Du kan få ljud också om du vill ha det. Använda den. Ja. Ja, då trycker du på ljus diss då. Thank you.
14.41 eller något sånt. Ja. Vi har 1.19 kvar. Ja. 13 kilometer. Går nu. 2 minutes säger den här nu. Det är 5,6 kilometer kvar. Och vi har 150 meter till godo. Säger den. 1 kilometer kvar ungefär och vi har 100 meter plus. Mål. Mål. Och vi ligger på höjd 725. Ja, men det stämmer, det rätt bra vi hade över 100 meter till godo. 97 km i timmen. Ja. Så är det klacken ända inne va? Ja. Ja. Där ni från andra hållet. Det är inte så vanligt att man kurvar bort sin höjd, det vill man ju inte. Ja. Ja, men mer i vanliga fall så. Känner här, jag ska försöka hålla benet innan på den bromsen, det är precis det. Den är rätt hög.